Mellan 2014 och 2018 anordnades influencergalan Guldtuben av Splay i Stockholm. Guldtuben 2018! Det var hela svenska YouTubes firmafest. Alla var där. Varje liten detalj var sponsrad, till och med priserna. Framtagen av Haribo. Haribo! Det var en gala för att fira den otroliga professionalismen på svenska YouTube. Att göra en bra musikvideo är inte helt lätt. Och det har kvällens nominerade lyckats med. Montefianton, Living in a Dance Machine. Priser delades ut i kanaler inom en mängd olika genrer, som den odödliga titeln Årets dolda kamera, som försvann ett år senare och kom aldrig tillbaka. Men 2019 drog Splay det största pranket av dem alla, när Guldtuben inte blev av. YouTube-galan Guldtuben ställs in det här året. Oh my dude, you just got... Paniken spred sig i det svenska YouTube-communityt. Vad hade hänt med årets viktigaste händelse? Det enda svar vi fick var på Guldtubens hemsida. De skrev att de tog nya tag inför 2020, då de skulle komma tillbaka större och starkare än någonsin. Det här var inte deras slutgiltiga form. Men 2020 kom corona och grusade alla planer. Och sen dess har Guldtuben fallit i glömska. Hemsidan är borta och till och med Wikipedia, den enda källan till sanning, beskriver galan som död och begraven. Men om Splay inte tänker ta tag i det, så får vi göra det istället. Så i år kommer vi i Montefianton anordna vår egna Guldtuben. I'm gonna go build my own Guldtuben with blackjack and hookers. Fast vi kan inte kalla det för Guldtuben, för då kommer Splay stämma skiten ur oss. Ja, vi får väl köra något ICA basic namn då, typ välkomna till Tubguldet 2023. Nu har vi inga miljoner responspengar som Splay hade, så vi kan inte hyra en teater och det kommer inte kunna visas på SVT. Det kommer se ut lite så här och släppas på YouTube. Men en sak kommer vi kunna göra bättre än vad Splay gjorde. Och det är att vårt pris kommer inte vara en jävla triangel. Vad fan är det här ens? Det är inte ens lite likt en tub. Det ska faktiskt föreställa en playknapp. Ja jo, men det heter inte guldknappen, eller hur? Därför kommer alla priser på vår gala vara faktiska guldtuber med baconost. Precis som det var menat från början. Vi kommer också ändra galans fokus till att handla 100% om YouTube. När Guldtuben var nytt handlade bara om det svenska YouTube-communityt, med kategorier som årets vloggare, årets humor och årets style. Men Guldtuben förändrade snabbt och blev en bredare influencergala med priser som årets TikTok, eller förlåt, Musical.ly. Årets Tradera, årets BankID, ja, listan verkade kunna bli oändlig. Men nu är det slut med det. Istället för årets Snapchat och årets Instagram och årets bla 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 bla, så har vi lagt in nya YouTube-specifika priser. Till exempel årets matkanal och årets reactor för reaktionsvideos. Och även årets kamerarbete och klippning för att lyfta fram allt arbete som sker bakom kameran. Yay! Slutligen finns också kategorier för mest lovande kanalen under 10 000 subs och även för den mest saknade kanalen, för kanaler som försvunnit i tomma intet. Om inte CGO vinner mest saknad, ja då är det fan i mig riggat. Och nu är det dags för er att göra ert jobb. Gå in på tubguldet.se och nominera era favoriter i alla kategorier. Det går inte att rösta på oss, för det är vi som anordnar möget. Och är det någon som röstar på Pontus Rasmusson, kommer jag personligen gå hem till dig och slänga ut din dator från ett 12-våningshus om det krävs. Men ja, annars är det fritt fram. Så in och nominera nu, ni har 2 veckor på er.